Ja, då finner vi oss på Kristallengalan och nu står jag med jurymedlemmarna från Let's Dance. Välkomna hit! Hej, tack! Berätta lite nu då, Kristallengalan ikväll. Vi ska hylla alla duktiga TV-program. Absolut. Vilka är era favorit-TV-program från i år? Alltså det är ju bara Let's Dance som gäller om du frågar mig. Men samtidigt så måste jag ju säga, det har ju varit väldigt mycket bra program på TV. Och speciellt TV4 såklart. Men jag är lite ledsen att inte vi blev nominerade. Men i alla fall David och Tilde är så. Ja, jag tycker det är bra som ensam i David och Tilde. Men vi är väldigt dåliga förlurare. Så att det inte bara nominerade känns ut. Men, talang. Jag tipsar Talang för mig. Jag är jättenyfiken i att se hur det går. Jag tycker juryn där är fantastisk. Jag tycker den stjärna för hela programmet är Legalia Frazier. Jag tycker det är nästan som Talang med Legalia egentligen. De andra tre kan åka hem. Jag tycker att hon är stjärnan på programmet. Sen tycker jag att Idol är bra. Jag tycker att Idol är fantastiskt bra. Och nu har jag ju en liten förkärlek till Anders Bagge. Och jag tycker att den mannen, och Kirsti också för den sakens skull. Men jag tycker just Anders, han är jordnära, han är härlig. Och när han levererar någonting så gör han det med hjärta och soul. Och det är fantastiskt och det uppskattar jag. Chans för ungdomarna att visa upp sig. Men precis, det är ju en chans att få lov att leva sina drömmar på något sätt. Och han ger dem både lite positiv feedback och så ger han dem liksom lite krut. Så att jag tycker de är bra. Och vi bara kollar på Let's Dance då. Det har varit igång länge nu och varit en succé får man säga ju. Ja. Kan det bli bättre nu? Jo, det kan alltid bli bättre. Och det är det som är grejen. Man har ingredienser, men vi är nästan perfekt, men vi kan finslippa lite grann. Sen, ja, men det finns alltid. Ja, sen har vi David och Tilde, och de är våra stora stjärnor i programmet. Men sen är det alltid någonting som kan bli bättre. Och jag tycker det är det som är så spännande med Let's Dance, att produktionen kämpar varje år för att hitta en sätt att utvecklas. Jag tror också själva konceptet med Let's Dance, det är liksom ett vinnande koncept. Det finns människor i det som går in och verkligen blir duktiga dansare. Det finns människor som går in och liksom tror att det här kommer att bli jättelätt, som man ser går igenom en stor personlig utveckling. Och för oss att få lov att sitta och följa med och ta del av detta, det är fantastiskt. Och man kan kalla det ett jobb, men det känns som ett privilegium att få sitta med och bedöma de här människorna. Och till sist då, det är ju en liten fest sen efteråt. Kommer man säga dansa kväll kanske? Ja, kanske det gör man. Speciellt på, som du sa, efter festen. Exakt. Ja. Absolut, garanterat. Är det en som är på golvet så är det jag. Då får du ha en trevlig kväll. Tack ska du ha. Det är så bra.